hade ju suttit så här ensam. Åh, tackar. Ge dig! Ge dig! Ge dig! Ge dig! Det ser så galen ut! Kan ge dig! Jag lovar jag sparkar i kuken så jag lovar jag svär! Åh, jag svär, jag med. Sparka på mig! Jag vill köpa sluta. Va? Köpa sluta. Jag vill på allt, ja. Jag ska på ut kaffe, ja. Det är killar som sparkar. Killar som sparkas! Ja. Kolla, han desperat efter mat. Gratis. Du kan sticka upp grädden i Jackie. Jag dör om du gör det. Det stinker.